I veckans avsnitt av Stjärnorna på slottet berättar skådespelaren Lena Söderblom, 83, om sitt möte med filmregissören Ingmar Bergman. Bilden är allt annat än positiv och det hela började med att skådespelaren och hennes väninna Bibi Andersson, 83, fick ett telefonsamtal. Hon blev lite sedd av Ingmar Bergman och då ringde han en gång till henne. Hon såg vettskrämd ut och jag frågade vem är det? Det är Ingmar Bergman, viskade hon. Åh, den gamla gubben, spratt jag. Han hörde det och sen var det kört för mig i hela min karriär. Kryss på mig, säger Lena Söderblom i programmet. Lena Söderblom berättar att hon började studera på Göteborgs elevskola och Bibi Andersson på Dramaten. När hon var uppe på besök i Stockholm frågade Bibi om hon ville komma över på lunch hemma hos henne och Ingmar Bergman. Sparkade ut henne från sitt hem. Ingmar var så trevlig. Han hade varit på Göteborgs stadsteater och ville att jag skulle berätta om teatern och hur det är, säger hon och fortsätter. Jag blir inlockad, helt oförberedd. Jag vill vara underhållande och smetar väl på lite, tills han bara slänger näven i bordet och säger förbannade elevjävel. Ut. Lena Söderblom chockas över att en vuxen man skriker så på en 18-19-åring. När hon lämnar hemmet upplever hon en isande känsla av att allt stannar och tankar kring vad hon varit med om. Jag älskar inte Ingmar Bergman, det var bara för mycket. Sven Melander inte förvånad. Runt bordet sitter stjärnorna och lyssnar lyhört på Lena Söderbloms historia. En av dem som inte är speciellt förvånad över Ingmar Bergmans beteende är Sven Melander, 71. Hade det varit första gången man hörde något sånt om Bergman hade man blivit upprörd, men så är det ju inte. Tyvärr är det så, med stort konstnärskap följer inte gott kamratskap, eller vad man ska säga, säger han.